Efter spelet kring SFI, svenska för invandrare, och fusket med personallistor som Astar skickat in till Malmö stad fortsätter. Kommunen kräver nu tillbaka 7,6 miljoner kronor. Man har helt enkelt redovisat betydligt fler lärare än vad man de facto har haft. Det skiljer liksom mer än 50% på det man har redovisat i förhållande till det man har haft. Det var när TV4-nyheterna avslöjade att det fanns stora felaktigheter med personallistorna som Astar erkände. Det fanns lärare som aldrig arbetat på Astar. Lärare som uppgavs arbeta heltid men bara jobbat i liten omfattning. Och lärare som enbart rättat elevtexter och inte alls undervisat. Listorna skulle styrka att Astar levde upp till kravet i avtalet, 65% lärarbehörighet. Och nu får Astar en månad på sig att anställa behöriga lärare, annars hävs avtalet och cirka 700 elever kommer att få sin undervisning av kommunen. Vi har bett om att få komma och diskutera hur vi löser den här situationen. Men Malmö stad har hela tiden avböjt alla diskussioner med oss. De polisanmälde oss och sen så har då en juridisk process inletts där de har sitt ombud och där vi har vårat ombud. Så att vi har inte fått det här beskedet kommunicerat överhuvudtaget till oss, utan vi får höra det via media. Pengarna som Malmö stad kräver tillbaka gäller för 5 månader, men kommunen vill nu också se korrekta personallistor för de senaste åren. TV4-nyheternas tidigare granskning har visat att fusket kan ha pågått länge. Så ni kommer att kräva pengarna tillbaka i sådana fall? Det kommer vi göra.